Det här är vår lussebrud. Den har jag gjort utav halm. Och man kan tänka sig att det här kanske är lusse som är liksom finns inne i den här. Den är förkroppsligad, den är själv, man har alltså vävt in själva Lucia eller lusseanden i den där. Precis, det är nästan som julbocken kan man säga. Precis. För, tänkte bara säga det här lite att det var ju brukligt för att man på något sätt använde halmen. Ja, precis. Och man vävde eller man la in liksom själen från naturen och från lusse och julen i det här. Så att, ja, det är faktiskt lite hedniska rötter det här. Men vi kommer inte gå in mer på det. Utan, titta på den här. God morgon mitt herrskap. Här kommer lussebrud. God morgon mitt herrskap. Här kommer lussebrud. Hon nalkas till eder med ära. Vi får önska eder alla en fröjdefull jul. Ifrån olyckor alla bevare eder Gud. Kaffetåren står och kallar, stånder upp nu och drick. Förlåt om vi något skämtar, det hör Lucia till. Haven tack nu, haven tack för en uppmärksam stund som i haven skänkt Lucia i denna morgonstund. Ja, den gamla lusse, Lucia, den var ju kanske inte fullt lika religiös som den är idag. Mm. Utan tänker så här att det stod den 13 i kalendern och Lucia stod det den 13. 13, det vet ju alla, det är liksom en otursdag. Mörkret har vi redan pratat om. Och så står det Lucia. Jag tror inte att det vanliga människor riktigt visste vem eller vad Lucia var. Men det lät ju som Lucifer. Och det vet man ju, satana, det har ju verkligen med mörkret att göra. Så på något sätt så blev den här Lucy plötsligt inte bara Lucia, utan Lucy blev en trollpacka som strödde löss i sängen. Och så hade vi det här med lussebrud. Ja, under julen så var man ju tvungen att vara generös på grund av den här nissen. Och vi har ju sagt att man utnyttjade det. Man gick runt och tiggde. Fast man kunde inte bara gå och knacka på, hej, har du en kaka åt mig? Det var inte passande. Så man hade en massa ursäkter att gå förbi. Och en sån ursäkt, det var just att man hittade på ett bröllop. Ett låtsasbröllop med lusse, som skulle lussebrud som skulle då. Och så gick man runt och visade sin vackra lussi, eller en ung piga som hade fått klä ut sig till, ja, lussebrud och så försökte man skamla ihop till festen. Ja. Haven tack nu, haven tack för en uppmärksam stund som i haven skänkt Lucia i denna morgonstund. Skål, eller ja. Lussekatter.